Men god dag, god dag, god dag. Eller god kväll är det här från Sri Lanka. Och ja, nu är jag i något som heter Gale. Och är på en borg, ett fort. Som holländarna byggde för många, många hundra år sedan. Så, men det ska väl det här kommer att avsluta min Sri Lanka-tid. Och i denna videon så ska jag ta med er till Indien. Vi får se hur det går. Jag ska åka lite tåg, jag ska flyga och så ska jag försöka ta tunnelbana till mitt hotell eller vandra. Ja, hotell blir det faktiskt. I Chennai ska jag till Chennai, så häng med. Så får vi se om jag kommer in i Indien, det vet jag inte, men förhoppningsvis gör jag det. Brukar inte vara några problem, men man vet aldrig, så hatten av, så kör vi till Indien. Från Sri Lanka till Indien. Så det kanske blir något mellansopp emellan här och något annat. Så får vi se vad jag visar i den här videon. Ingen aning. En resa genom... Ja. En resa hur man byter land helt enkelt. Så blir det. Så, då är det dags att lämna Hikkaduwa. Så ja, fick ni en liten inblick av vandrarhemmet. Så ja, nu är det för att försöka ta sig tillbaka till storstaden Colombo. Där allting började en gång i tiden på denna lilla Sri Lanka-resa. Så ja, allting är med. Så mot tågstationen, yay! Järnvägsspåret. Vi överkörde av en tuk-tuk nästan. Ska vi se om man kan köpa en tågbiljett här eller om jag får gå runt hela padrullan. Får vi se här. Om det är någon här som sitter i den här lilla luckan. Ja, får se. Hej. Ja, vi fortsätter och ser om vi kan hitta någonstans och köpa en tågbiljett. Där gick det icke. Så ja, mot ticket counter. Igen, liten flik här, andra klass ska vi åka. Så, ja. Men så då, biljetten som sagt inköpt och sista tågresan i Sri Lanka för denna gången. Se om man åker tillbaka till detta landet, det finns mycket att utforska i Sri Lanka. Men ja, så Hikkaduwa blev sista. Hello. Hello.
We are in plan to kill the motor. Det är second class. Och vi har också satt på förra kongressen. Mellan Ella och Kenny. Ja. Så är det. Inte lika inte riktigt lika Nästan. Ja. Sista resan avklarad där då. I Flanka, så att säga. Så sista tågresa. Ja, det blir ju en stående tågresa. Det var, hände inte jättemycket där. Ja, nu ska vi se. Ja, vart ska man ta vägen nu? Kanske äta? Eller ska man ta sig till bo och sängen först? Jag ska bo en natt här och sen så... Sen så flyger jag imorgon på måndag, till måndag, måndag den 4 mars, det var redan mars. Får vi se om vi ska visa den här biljetten eller inte. Men ja, tack. Tack för sista tågresan så. Så ses vi en annan gång. Kanske. Så får vi se. No, thank you. Ska vi se hur det ser ut. No, thank you. The took this bus. Okej. Sista natten här i Flanka på detta vandrarhemmet som jag kan visa en liten rundtur här. Flipflopsen är med. Så nu ska jag packa ihop och dra till flygplatsen helt enkelt. Så ja, en liten balkong. Och där borta har vi beachen som ni såg. Ja, som ni såg lite tidigare. Och ja, lite basic vandrarhem helt enkelt. Ja, tvättlina. Och vad har vi här då? Ja, toalett. Ja. Helt okej va? Ja. Ska vi se. Ska visa hur jag har sovit. Och sen så drar vi till flygplatsen helt enkelt. Så. Okay. Bye.
Så, då har vi kommit till Indien igen. Jag var här mellanlandet i Mumbai, men nu är jag i Chennai. Så, ja. Jag har precis gått igenom så man fått center och grejer. Och, ja, han frågade vart jag skulle. Ja, det visste man aldrig med mig, så nej. Men ja, så är det. Nu ska vi försöka få lite pengar och simkort. Ja. Så, då har vi lyckats få pengar. Efter letande efter ATM. Nu ska vi söka pengar. Kunde inte ta några kort på metron. Även om man skulle det. Men mitt kort funkar inte. Då har jag några lugnt som ska funka överallt. Känns det, men icke. Men nu ska jag försöka ta mig till hotellet. Och jag har inget internet. Så det blir intressant. Jag har sparat lite kartor och så. Offline och om det går alls, men än så länge är det ju inte så kaotiskt där, mer att de gömmer bankomaterna som vill att man ska växla pengar med dollar rate. Så om ni kommer till Chennai, ja, skriv till mig så kan jag tipsa om vart bankomaten ligger. Så ja, vi fortsätter vår färd här i. Nu är vi i Indien, Chennai, pengar har vi, ingen mobilnät, men ett steg i taget. Ja, vi, ja. Så, då har jag kommit in, ja, nu ska jag hitta rätt vart jag ska. Ja, hittat där. Ja, vi fortsätter och ser om vi kan komma rätt. Pengar har vi, pengar har vi. I livet. Och ja, hoppas kortet funkar att betala med bara. Jag fick ut pengar då. Men fortfarande inget internet. Det, ja, man är lite beroende av nätet ändå. Men ja, se här vad, hur det ser ut då. Ja. Välkommen till Indien. Så det skulle vara mycket mer folk. Ja. Äntligen framme i Indien, Chennai. Efter den resan, så det är dags att avsluta den lilla vloggen. Men ingen aning hur lång det är, men hoppas ni har hängt med. Och det har varit lite intressant ändå. Se hur man tar sig från Sri Lanka till Indien i Chennai i Indien. Så det här är mitt rum. För att betala 100 spänn. Eget rum, delat badrum då. Så det kommer jag visa lite mer i nästa video. Så i, om några dagar, om några vloggar blir, jag tror jag ska filma en del här. Men om några vloggar så ska jag åka ett tåg till Kolkata. Eller Calcutta kallar vi väl det i Sverige, tror jag.
Kolkata tror jag heter på här. Men det stavas annorlunda. Calcutta, ja, men det är det jag ska göra om några dagar. Så det kommer ta 24 timmar. Och jag kommer åka första klass. Tänk Andreas på första klass i Indien. Så ja, jag avslutar där. Så ses vi i nästa video. Glöm inte vart ni hittar mig. Det borde ni veta nu. Annars är det Andreas Reseflug, YouTube. Ha det bra. Ciao.